Nu ska Robin Danehav äta ostron under sändningen av 24 live. Hur känns det? Gott. Grymt. Smakar citron. Vad är det som händer just nu? Jag äter skaldjur och bildproducerar samtidigt. Ser du? Vad har du här på din tallrik? Skal. Vad härligt. Och vad är det som händer där borta? Johan Ronnestam, Britt Stakson och Göran Adlén pratar framtid. Fortsätt att följa det på 24hours.se.